Ja, det är lördag kväll och jag och Robin ska ut på en liten fest. Och Robin, du ska fixa dig håret nu, eller? Jag tänkte börja med en produkt som kallas för Pearl Whip. Då delar man det på fingertopparna och börjar massera in så här. Deviation Paste. Du kan forma håret och rufsa det lite så att säga. Wax Smoothie. Det är lite mer av en spray. Vi ser absolut inga gränser vad det gäller den här produkten. Playball Antifreeze Fizz. Och det är antar att det är liksom mest för topparna. Så att man går på så här bakifrån. Då tar jag alltså den här Texture Tonic. Som liksom är lite en fin finish på det hela. Och då kör man bara på liksom. Över hela håret så här. Jävligt bra. Tack för det, Robin. Varsågod. Då är det alltså Katrins tur att fixa frillan inför kvällens festligheter. Jag brukar alltid börja med att ta den här Silky Sunrise. Så. Sen så brukar jag köra in den i håret, alltså ungefär från öronen och neråt så här. Sen brukar jag ta den här creamy Smooth för att få... Gud, det är så svårt att förklara, men du vet, om du fönar ett hår som är helt utan Då produkt. blir det riktigt frissigt och torrt Ja, men och precis. Du fattar, det blir så här fluffigt och fnasigt. som en hjälm ungefär. Så Exakt. blir mitt i alla fall, när jag är lite kort så blir det som en hockeyhjälm Ja, typ. men däremot med de här produkterna, eller har man i den här så blir det ju väldigt satt liksom. Cosmo Spritzer. Cosmo, det är lite så här Det är som skönt. en väckarklocka kan man säga. Ja, nu precis. Så här, woohoo. Och nu börjar ju mitt hårda arbete här. Föningen. Ja, det är föningen. Det är någonting man lär sig med tiden liksom. Skitofta folk frågar Smooth. mig så här, ja, vad gör du för någonting för att håret är så... Alltså, mitt hår är ju aldrig så här burrigt eller frissigt eller du vet, ser så här sunkigt ut. Och jag tror att det har dels såklart att göra med alla produkter jag använder, men också att jag gör så här, att jag liksom stänger igen det med kall luft. Sen är det skitviktigt såklart att fixera. Så då gör jag så här och så bara tjoff, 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 tjoff. Och sen såklart lite texture för att det ska hålla. Och så kanske det absolut viktigaste, antifreeze. Antifreeze, Samma sak där. Så brukar jag göra så här också då sen när vi liksom... ja. Ooh.